Tjena pyrofolket! Vad har jag handlat det sista idag? Och ja, detta är alla mina fyrverkerier detta året. Det blev ju en hel del, om man säger så. Det är väldigt mycket blandat med tårtor och bomber, i och med att raketerna försvann. Jag tänkte göra en video snart. Då testar jag en av varje airbombs. Jag tänkte ta de stora bomberna som jag tror det låter lite för mycket. Just det, jag var hos Svea och handlade en Super Monster 50. Sen köpte jag även lite sådana man kastar i marken till barnen. Och sen en Monster 35. De går ju inte att köpa lösa, annars hade jag köpt en sån lös. För jag tänkte göra en video där jag testar olika bomber, så till exempel displaybomben från Fyrverkerimästarna, bondens egna, Supermonster 50, och de Monster 35, och saluterna och airbombsen från Extreme. Så jag kör nu alla de airbombsen och bomberna i såna fall i samma video, men känner jag att det låter för mycket med de stora så kommer jag bara köra på airbombsen. Men vi kan ju gå igenom snabbt vad jag har köpt. Ska jag börja här nere, då är det en Masterpiece-tårta från Lindors. De hade ju Black Friday på den. Så den var väldigt, väldigt billig. Jag har för mig det är över 100 skott i den tårtan. Sen här har vi två paket med tanks från Fyrverkerimästarna. 25 pack marksolar från Lindors. 4 pack Mazer från bonden. Sen här bakom, det är en väldigt tråkig låda, men det är en Sydney-tårta från Lindors. Vill ni se hur de ser ut kan ni alltid gå in på Lindors YouTube-sida. Sen fick jag ju den här Ayers Rock av Lindors, för de tyckte om min YouTube-kanal. Det är också en 100 skott så för mig. Compound-tårta, så den kommer bli rätt rolig. Bling bling. Nu är det en 25-skottstårta. Rätt så grova kaliber. Det är väl 30 mm tror jag. Kommer också bli rätt fin. Från Lindors. Sen har vi ju de bombrören, 2 stycken från bonden. Det är hans danska leverantör som tar in dem. Sen här nere har vi ju en Gold Festival 18-skottstårta från Svea. Det är ju 45 mm kaliber i dem. Och även en Multifestival, den likadan, bara det att det är färgade kravaller. Sen här har vi Valhall-tårtan också från Svea. Den är väldigt bra. Har ni inte sett den innan så kan ni ju kolla på min 500 subscriber special. Jag skjuter upp den där. Sen här har vi en Medusa. Det är över 700 gram krut i den. 49 skott. 25 mm. Så den kommer nog också bli riktigt bra. Sen här har vi 4 stycken Thundering Power från Engelsrud. Det är ju det norska företaget. Osäker, det var väl 25 skott. Och sen var det 174 gram krut i en sån. Sen här har vi Flameburst från Hammargrens. Diablo från Hammargrens. Ska vi se, det är en 12-skottstårta på 104 gram. Den är en... Ska vi se... Måste stå här ju. 189 grams tårta. En 4-skottsfinal. Går vi vidare så hade vi ju 2 pack displaybomber från Fyrverkerimästarna. Jag vet inte om det är 40 mm bomber dessa. Sen har vi bondens egna. 5 stycken i olika färger. Och sen hade vi den Super Monster 50 från Svea. Den är rätt så stor faktiskt. Om man jämför med bonden så är den lite större. Sen var det ju de Monster 35 trepack från Svea. De är också väldigt fina. Sen tog jag även ut ett par glasögon från Svea, i och med att man får det när man handlar. Sen här har vi 2 stycken Bonfire. Bonden sålde ut dem billigt under öppningspremiären. Om min fru var med så jag lyckades få tag i 2. Det är ju 20-30 mm kaliber, 82 kravader. Så de blir nu riktigt bra. Nu är det Fyrverkerimästaren som gör det. Sen här har vi 10 stycken salutbatterier, också från bondens danska leverantör. Här är ju 79,8 gram krut i en sån. Men det är bara saluter i dessa. Hur han har fått dem importerade till Sverige, det vet jag inte, men jag klagar inte.
Här har vi lilla premiärpaketet. Förutom den där uppe då. Men det är ju en Chateau Lazer. Hammargrens Full House. Hermitage. Norrsken. Och en Soul Blaster. Från Hansens Fyrverkeri. Sen här har vi en Saxon. Det är i stort sett en Shockwave-tårta. Det var det Stars Fireworks har satt sin egen etikett på den. 250 gram. Ska knalla väldigt, väldigt bra. Här har vi 4 paket med Thundershot. Det är ju tekniskt sett Lindors produkter. Som Stars Fireworks bara har satt sin label på. Men det är ju 49,8 gram krut i ett sånt paket. 8,3 gram krut i varje airbomb. Som sagt, Stars Fireworks fast egentligen Lindors. Här har vi även 2 hela kartonger med de airbombsen. Så sammanlagt har vi 100 paket med de airbombsen. Dessa ska ju kopplas ihop, så jag får snart börja göra det så vi hinner till nyår. Det tar ju x antal timmar att seriekoppla. I och med att det är 600 stycken airbombs. Här har vi en Extreme Bang. Den kommer jag nu spara. Jag köpte den mest för att det var billigt. Kostade 350 spänn hos knallhatten. Går inte riktigt att klå de priserna om jag ska vara helt ärlig. Inte när det gäller Svea i alla fall. De kostar ju egentligen 500 spänn, så 350 är jävligt billigt. Powerpack från Extreme Fireworks. En massa airbombs. Och de stora salutbomberna. Det är inte lönt att göra en unboxing på den för man ser exakt vad som finns i. Det var någon som frågade efter det. Sen här bak har vi en Bonfire Supreme. Ska försöka hinna göra video på den också. Annars kommer det upp på nyårsafton om inte jag hinner göra det i förväg. Det är ju bara fontäner i den i stort sett. Sen här har vi 7 paket med 100 pack buntband. Förmodligen kommer alla de gå åt till att tillverka den stora airbomb-tårtan. Så ja, vi är väldigt nära 1000 subscribers nu. Jag tror det fattas 50 vid tillfället som jag filmar detta. Så fortsätt likea, prenumerera, kommentera. Så syns vi i nästkommande video. Ha det!